Hallå där! Välkommen till den svenska ölkanalen. Över ett glas. Idag ska vi... starta kameran. Vi ska dricka en Highland Rock. Jock. Strong Scottish Ale. 5,9 ABV. Bruton Brewery. Skottland. Okej. Okay. Strong and Malty. I don't. Sen är det så här. Jättefin text här. Jag försökte, det är för mörkt här för att kunna läsa, för det är silverbakgrund och sen är det svart text. Så jag försökte läsa här. Ah, cannot. Så jag tog fram ficklampan och försökte utröna. Då blänker det i det silvriga. Sen står det malts and hops vitt. Det kan jag läsa. Men det som står under är svart mot silverbakgrund. Så, om ni vill veta vad det står här, köp den och läs själva, ni som har bra ögon, för jag har det fan inte. Svart kapsyl, vi testar. När vi ändå är inne på gnällspåret så sökte jag på bolaget efter just det här. Det kom upp 96 miljarder svar utom den på bolaget, så jag kommer inte ihåg vad den kostar, för det kvittot jag hade var inte, ja, det var inte det jag hade, så den kostade pengar. Jag gissar 41 kronor. Inte en aning. Scottish Ale kan vara trevligt. Jag vill ha lite toffee hints här. Halvmörk. Trevligt skum. Toffee hints. Yes. Faktiskt jättemycket. Åh, vad jag hoppas att den här levererar nu. Åh, det luktar så jävla gott. Sött. Cola. Werther's. Åh, snälla. Lite rostat i botten och sen de tonerna. Då blir tonerna, då blir jag glad. Då är den också lite för kall igen. Fan. Ja, ja. Vi testar. Hej. Den... efterklangen varit lite spritig. Men det hade inte behövts för... vi har rostad malt, vi har smörkolatoner, Werther's i mitten. Sen blir det en bitterhet och en alkoholton på slutet, fast den är på 5,9. Den kändes på slutet, det hade inte, den hade inte funnits där om den var ljummen. Jag kommer ta och göra färdigt avsnittet. Sen kommer jag ställa den åt sidan och dricka den här när den är gömmen. Då är den här hemma igen. Andra avsnittet var fel där. 3,49. Och Bruton Brewery tänkte jag. Inte koll, jag söker på det. Fick inte upp någon information. Den information jag fick, det var att det var 6747,8 kilometer härifrån. Ja. Storbritannien tar jag för givet helt enkelt. Åh, det är smörkolatoner. Jag klockar in den här på en 4. Jag kommer ställa den här och så den blir ju med. Jag kommer inte dricka upp det. Jag kommer ta någon annan öl här emellan. För den här behöver definitivt, den här är alldeles för kall. Här vill jag fram smakerna. Jag sätter en 4 nu. Det kan vara så att det blir lite bättre när det blir varmare. Eller det blir det. 4. Trevlig bekantskap. Tjingeling! Thank you.